Ja, så var det EU-val. Att vara eller inte vara, det är frågan. Ja, det är inte så lätt det där med EU-valet. Jag minns förra gången när det var EU-val på riktigt, det vill säga huruvida Sverige skulle gå med i EU eller inte gå med i EU. Jag tyckte det var väldigt svårt att bestämma mig för vad jag skulle välja på. Med i EU eller inte med i EU. Och i den vevan så blev jag uppringd av ja-kampanjen. Alltså de som tyckte att vi skulle gå med i EU. Och då ringde de upp mig i egenskap att jag var ett riksnylle då så att säga. Kändis som en del också kallar det för. Och så undrade de om jag hade bestämt mig för hur jag skulle rösta i valet. Och då sa jag nej, jag har faktiskt inte gjort det. Jag tycker det är jättesvårt. Jag vet faktiskt inte hur jag ska rösta. Nej, men det är klart du ska rösta ja för Europa. Ja, det... Nu tyckte jag kanske att vi tillhörde Europa, men så jag sa att jo, det visst, men du kanske kan hjälpa mig på traven och ge mig de tre bästa argumenten för varför Sverige ska gå med i EU. Ja, självklart. Demokratin, freden och ekonomin. Okej, ja, men bra. Ja, tack. Jag ska tänka på det. Demokratin, freden, ekonomin. Tack. Jag hör av mig och säger om jag har bestämt mig om jag ska kanske vara med och låna mitt nylle till någonting. Och så gick det en vecka och då blev jag uppringd av nej-sidan, det vill säga motståndarsidan då, de som tyckte att vi inte skulle gå med i EU. Och de ställde mig samma fråga. Jag gav dem samma svar och sa att jag har faktiskt inte bestämt mig ännu. Jag tycker det är svårt. Men du kanske kan hjälpa mig på traven genom att ge mig de tre bästa argumenten varför vi inte ska gå med i EU. Ja, det är klart vi ska säga nej till EU för Europas skull. Okej. Men ge mig de tre bästa argumenten. Ja, det är demokratin, freden, ekonomin. Demokratin, freden, ekonomin. Ah, wow. Vad kul, vad spännande. Vet du vad? För en vecka sedan ringde den andra sidan, ja-kampanjen, och gav mig samma argument på min fråga. Det var ju spännande. Ja, jag gjorde de det? Jaha, det säger du det? Jaha, oj då. Ja, där ser man. Ja, det, så är det ju i livet. Det kan vara, ja, det är inte helt, ja, snurrigt ibland. Och snurrigt är det, tycker jag. Men hur som helst, då, för 24 år sedan som det här var, 25 år sedan. Och det här är sant. Det var exakt så här det gick till. Och jag tyckte det var ganska intressant. Men då sökte jag i alla fall upp så mycket information jag kunde själv. Men då upptäckte jag ju att EU, det är ju århundradets affärsidé för byråkrater, tjänstemän. Och tjänstemän är ju inte politiskt tillsatta, utan de är anställda. Och då var EU toppstyrt av Jacques Delors, som var EU-kommissionens ordförande då. Och det i kombination då med en organisation som till stor del befolkades av tjänstemän som inte var politiskt tillsatta och där lobbyismen fick grassera hej vilt. Det vill säga den som betalade mest kunde ha störst chans att få sin vilja igenom. Där föll liksom demokratiargumentet för mig åt båda håll. Och sen det här med ekonomin och freden och ekonomin. Vi hade ju en massa handelsavtal, så vi hade ju handel med varandra. Och de som handlar med varandra brukar normalt vara kompisar med varandra också. Så att då brukar freden vara liksom en följd av det. Så att jag röstade faktiskt nej till EU den gången, 1995, att vi skulle gå med. Men nu är vi med. Och då tycker jag att man ska göra det bästa av situationen och inte hålla på som engelsmännen och tramsa. För det blir bara snurrigt i en snurrig värld och vi behöver inte mer splittring, tvärtom. Men då tänker jag, hur fan ska man rösta nu då? Ja, det är inte lättare den här gången. Nu är det ju så väldigt splittrat och förvirrat och populismen står som spön i backen här hemma. Och det enda man tycks vara överens om, det är att man ska bekämpa högerpopulismen med populism. Jag tycker nog att man ska bekämpa all populism om jag ska vara ärlig. Men det finns ju en annan reflektion man kan göra och det är: vad har vi medborgare fått ut av det här med EU-medlemskapet? Har vi fått ut någonting? Jag återkommer väldigt snart.